du har dig själv att skylla. Jag tycker inte ett dugg synd om dig. Gifta sig vid din ålder. Det är ju inte klokt. Börja igen. Det är för sent. Du har försökt få slut på det över 3 månader. Ja, jag vet inte. Du vet det. Men du har inte klarat av det. För Ingrid och jag kommer att gifta oss vare sig du vill eller inte. Han kommer att hålla 6 månader på sin höjd. I ung fjälla som hon gifte sig med dig i en gammal avsavad. Hur gammal är du? När du fyller 50, då har inte hon fyllt 30 en gång. Kan du hålla käften? Ja, det kan du. Här sitter vi i kyrkan, det är 5 minuter kvar och du håller på fortfarande. Att du bara orkar. Jag har inte sagt ett ord. Har du ringen? Det är klart att jag har vigselringen. Är du säker på det? Jag går inte och sätter mig här om jag inte har vigselringen. Jag hoppas jag du förstår. Och vad är den då? Den har jag här. Här. Nu ska du se på. Här är den. I snuset. Hon ska ju ha den på fingret. Du får jag blåsa åt den. Ta upp den. Titta här. Jösen. Nej, snälla. Passa. Den har inte förändrat sig mycket. Vadå? Kyrkan. Sista gången jag var här, det var när jag begravde mor din. Ja, väldigt snällt då att prata om begravning på min bröllopsdag. Det är den fulaste kyrka i hela stan. Ja, den duger åt mig i alla fall. Ja, det är ett deprimerande ställe att gifta sig. Ja, jag försökte med domkyrkan, men biskopen hade inte tid, ser du. Varför gifter du dig inte borgerligt istället? Det är mycket billigare och mycket renhårigare, mycket ärligare. Inte allt detta hokus pokus och sånt som de har. Men vi har ju diskuterat färdigt det här. Ingrid, hon vill ha kyrkbröllop. Kyrkbröllop, ja. Kyrkbröllop, det är höjden av högfärd. Vad menar du med det? Ja, jag tittar på familjen hennes där, va? En samling ströppar. Och jag glömmer aldrig vad hennes mossa sa. Det är självklart att min Ingrid och Hebbe ska ha ett vackert kyrkbröllop. Ingrid som klär så bra i vitt. Pappa, Ingrid och jag älskar varandra. Det är inget fel för bröllop. Det är ingenting. Du kan göra någonting åt vad du än säger. Nu får du hålla truten och så får du vänja dig och se din son som gift. Vi ska sjunga psalmen 306. 306. Den kan inte jag. Den har jag aldrig sjungit. Men den här kan jag. För oss, ej, du lilla hoppas fiendernas larmorop. Från alla sidor skalla, det fröjdas om din undergång. Den passar mycket bättre, tycker jag. Men farsan, vi har ju gått med på alla dina krav. Ja, ja, ja. Vi ska bo kvar hemma hos dig ända tills den dagen du själv blir buren hit in på 4 starka skuldror. Och den ceremonin kan komma snabbt om inte du håller truten. Ja, men jag vill ju bara tala om för det vad jag har på hjärtat. Måste jag göra det nu? Efteråt kan det vara för sent. Och jag väntar mig inte de här tongångarna från...